Tjena, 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 det är Nerdchart här med det är jag och Ludde som kör Mount & Blade. Som vanligt nästan har det blivit nu som en liten sån här serie, men vi kör. En trend. Ja, eller hur? Vi blir trendiga här. I alla fall, ja. Vi kör Mount & Blade, Napoleonic Wars. Vi kör som nakna gubbar som vi gjorde i förra episoden, så... alla ni kvinnor där ute som gillar nakna, halvnakna gubbar, ni gillar det här. Ja, ni gillar det här. En bra dag. Men jag hoppas att ni tycker om videon och ja. Kan lyssna på mig Ludde skrika på varandra medan vi håller på att bli döda. Oj. Ludde, kolla! Jag har en grå hatt. Du har grejer på din hatt då. Ludde, du har grejer på din hatt. Det står HMS Neptune. Neptune. Det är väl någon... Båt säkert. Ja, säkert. Kolla vilka ganska sönder här, vill du slå sönder väggen här? Och, sure. Eller inte? Stackarn. Vi ligger alla på det. Alltså McDonalds, de behöver ju sina janitors och deras, liksom, cooks. Eller hur? Det här går ju inte, de kan inte bara, liksom, fire dem. Eller hur? You got just fired, man. Nej, we can't just fire all the, yeah. Han kommer att skjuta med den äckliga kanonen snart alltså. Jag känner mig på det. Jag ser den äcklig för den var jobbig. Och som ni ser i chatten så debatterar de om de vill heta det antingen göra som de gjorde förra episoden, om ni sett den episoden så var det lite Dirt Mounts, eller som de ska göra... Om ni har inte sett... Josefs riktiga kärlek, eller... Det var då två videosen. Så då kan ni gå in på den. Och sen om ni inte har sett när de gjorde ett värsta glitch, så kan ni se den också. Ja. Ja. Så det är bara att gå in. Det är bara ett klick. Och sen så är det en stor rolig video ni kan kolla på. Som ni kanske får cancer då, man vet aldrig. Kanske. Ja. Och depression så att man skakar. Crippling depression, ja. Eller hur? Ja. Ja. Nu är jag också en sån här spear. Har du spjut? Ja, yes. I really like. Don't waste beef on random mounts. Han skrev då admin att man inte ska använda så mycket builder points som man bygger så här sandboxar av och skit. Det var inte sandboxar, så är de. Ja, där dog jag. Yep, där dog du. Ludde, vad är du? Jag är inuti fortet. Oh, vänta, är det öppet där du har den då? Yep, och jag... Jag fick nyss lite... Men du är inte ute inne i fortet alls. Byxorna. Vänta, har du mens? Nej, ja. Men... Jag är blodig. Men du kan, hur kommer du in i byxorna? Jag vet. Eller hur kommer du i fortet? Hur? Jaha, vänta, är det ett hål i dörr i väggen helt dåligt? Ja, helt galet. Där! Jag trodde du var där borta vid det här där man står och har hukar ner ett vägg. Jag förstår. Ah, Ludde. Smart. Oj. Vad är du, Ludde? Vad är du? In i till fortet. Men vart? Det är stort fort. Jag ser folk. Oh, jag ser dig borta! Jag ser dig, Ludde! Jag kommer! Åh, det är en kille där, precis bredvid dig. Stabba honom. Ta honom. Åh! Akta! Jag är bakom dig med dig. Nu, de har skjutit. Framåt. Push! Framåt, forward. Marsch! Snyggt! McDonalds! Nej! Dog. Kom igen, McDonalds! Det här är mycket bättre. Yes, vi har musketon, min favoritvapen. Yeah! It's like a shotgun, man. Det gick mycket bättre för oss. Lite mera intrång. Åh, nej, jag dog! Jag skulle ta hans musköt. Åh, Zappern bara gick in med sin yxa och bara jag är ännu mer yxa, Ludde. Ludde, yxa är bäst. So for life.
Det är sant, för att yxa kan de bara... Jag ska ta en spjut, tror jag, som ett andrahandsvapen. Andrahandsvapen, ja. Det är bra. Ja, det är bra. Where is my spear? Åh, oh, det är öppet här. Jaha, då kan jag svinga inte här istället för att bara typ sen komma igenom väggen där. Är du inne i fortet, eller är det bara jag? Nej, det är fortet. Yay, då är du väl samma ställe där vi var förut? Jep. Jag måste hitta ett spjut då. Eller ett bra svärd. Det var... jag ser ett fint svärd där. Jag ska gå och ta det. Fint svärd. Här, där. Yeah, ja. Du tog det jag skulle ta. Sadvis. Kolla, Peter, liksom jag fick en stubbe med sån där skott. Åh nej, shit, jag stod i elden, jag såg inte att jag stod i elden. Jag är fast i ett hörn här. Åh oh, shit, jag hoppar iväg. Abbe, jag ser Abbe, han är också sailor. Abbe! Min älskling! Okej, nej, det är faktiskt inte han, inte min älskling. Stackarn. Jag älskar aldrig honom, jag bara... Jag har cheatat på honom med... Shalman Duck of Vanny, eller jag vet inte. Nej. Jag älskar honom inte. Alla är kvinnor ute, jag är fortfarande fri. Still free. Eller hur, Ludde? Ja. Ludde bara absolut. Oh, är du, nej. Är du icke-sailor, Ludde, eller vad är du? Jag är sailor. Jag har musketon. Ja, du har en rifleman som syns precis som du som är. Jaha, det är massa svenskar nu. Ja. Nej, jag försökte blocka, men jag blockade sideways. Ripp den killen, Tim, kille. Ja, oh, det är jobbigt alltså. Men det känns som nakna sailors då, det är kul. Han är nakna. Ja. Same shit. Nakenhet som man inte har på YouTube, så det kan vi inte ha. Ja. Tråkigt. Det är mot YouTubes terms of service. Vänta fel. Hör det, YouTube. Sponsra oss. Nej, ska. Vi hjälper dem på traven. Nvidia, sponsra oss. Vi har dina grafikkort i våra datorer. Och ja. Intel också, vi har era processorer. Och vi tycker de är väldigt bra. Så snälla, låt oss bli sponsrade. Eller hur? Och ja. Komplett PC. Sponsra mig, jag har er dator. Exakt. Jag ska. Nej. Fantasy. Ni får lite spoilers inför setup-videon som ni kommer få. Ja, tänkte göra. Ja, vi får se. Ja. Och så, jag har sagt det 1000 gånger, men snälla skriv kommentarer om ni verkligen vill se det här spelet. Eller inte. Eller om ni ser något spel, om ni ser Show of Your Dad Simulator, om ni ser... jag vet inte. Ja, men skriva. Det är bara en kommentar liksom. Om ni ser en sån här porrvideospel som jag hittar på internet, jättedåliga. Om ni ser såna, whatever, sure. Vi kommer nog inte faktiskt göra det, men så länge... Jo, kanske, vi kanske gör en episod, vi kan testa ut det. Ja. Men kör hårt liksom, skriv en kommentar. Vi bara... Det var liksom en kommentar som jag sa. Vi bryr oss inte om det står Josef suger kuk. Vi bryr oss inte om... Nej, det gör väl nog ingen, men... Förutom jag, för att jag bryr mig om folk skriver det. Då blir det ledsen. Men det är okej om jag blir ledsen, för jag bryr mig inte. Så bara skriv vad ni vill. Det är okej. Det är okej. Alla älskar på denna kanal. Vi älskar alla och... Och alla genders och alla... Nej, alla. Allt och alla. Förutom David, han luktar piss. Okej. Okay. Jag var skön, här är jag inte alls. Alltså din lillebror. Om vissa folk inte vet om det. Om du ser Josefs lillebror så är det bara gå in på... Han är inte lillebror, han är vår kompis. Okej. Okay. Men då är det bara gå in på en... Jag tror det var den första Heroes Genos videon. Episode 1. Vad den heter, jag kommer inte ihåg, men... Gå in på den, då får du träffa Davids lillebror, Davids, Josefs lillebror, ja. Eller kompis. Han,
lillebror, vi kör på lillebror. Och vi är väldigt motiverade på att ladda upp saker, så vi har liksom mer att publicera. Så det är bara skriva kommentarer. Det är bara skriva kommentarer, om ni gillar det så blir det ännu mer. Så blir det ännu mer för er att cringe på och få öroncancer av. Men om ni inte gillar det så, då blir det bättre mer det. Men Vi får ta det på gång. Men som vanligt, som Ludde sagt, jag har några gånger nu, det är typ 104,000 gånger, men vi vill vara säkra att ni förstår. Vi bryr oss inte om ni skriver, eller helst vill ni skriva kommentarer. Ni får skriva vad ni vill, ni skriva Josef är bra på att suga kuk. Ni får skriva vad som helst, absolut vad som helst. Ni får skriva att är du verkligen säker på att göra det här? Vadå? Att jag vill boy. Att liksom säga så här. Alltså, nej, men du riskerar ut dig själv för internetmotning. Men näthat, vad säger du? Nej, jag bryr mig inte så mycket. Så han bryr sig inte, det är bara skit. Ja, men det var roligt att ni kollade. Och det var jätteroligt att ni just träffade den här videon. Och jag hoppas ni fortsätter att kolla på vår kanal. Likea, det gör bara så vi får nice response. Vi blir glada, kommentera som jag har sagt ungefär 5 gånger nu. Ni är bäst. Vi älskar er. Och vi ses i nästa video. Så ha det bäst. Vi ses. Hejdå.